Så vårvindar friska. Den här eller ja, ungefär. Det är så här då att jag, eller rättare sagt vi, jag och Benke, min spelkompis i Falun, vi har fått ett uppdrag. Vi ska spela teater musik. Vi ska spela små, korta musiksnuttar som för handlingen vidare i ett teaterspel som handlar om Gustav Vasa. Och det kommer då att spelas i Ornäs, vid Ornäs stugan, första veckan i juni. Vi har haft några repetitioner och det börjar på att bli riktigt bra. Så nu får du faktiskt ursäkta mig. Nej, men jag kan väl säga lite mer då. Alltså det blir ju all möjlig musik. Det blir ju allt från Äppelbo gånglåt. Fast på fiol kanske då. Och så här renässansmusik, 1500-tals. Det var nog mer i den där stilen. Friska. Den finns ju i alla möjliga varianter runt om i Dalarna. Alltså i spelmans kretsar. Men jag tycker den är så bluesig. Så jag vill göra någonting. Veckan i juni 2023. Mer exakt törs jag inte vara. Tider och exakta datum får du ta reda på själv. Men vi ses när vi råkas. Hej då!